Nu är jag i Norge och jag är vid Heini Onsdag Kunstcenter en bit utanför Oslo. Framför mig står Göran Jansson. Hej Göran! Hej, hej. Göran var under 8 år ordförande för Norges schackförbund, men för några år sedan så drog han sig tillbaka, men schacket lever. Vad är det du håller på med nu, Göran, egentligen i schacksform? Nu håller vi på att arrangera ett uofficiellt VM i Fischer Random, hvor Magnus Carlsen möter Hikaru Nakamura. Och hur har du fått till det här? Hur har idén kommit till? Vad är liksom i bakgrunden? Ja, det är en kunstner vid namn Dag Alveng som stiller ut på detta kunstcentret. Och en del av hans utställning är ett schackprojekt. Hvor han da har reist verden rundt for å fotografere gravene til de avdøde verdensmesterne vi har i sjakk. Det stiller han ut og ønsket også et sjakkprosjekt. Han snakket med Atle Grønn, som foreslo en Fischer Random match. Så du ble liksom direkt kopplet til liksom konstmuseet, til konstnæren og alt i Europa? Ja. Og hva hendte sen da? Nei, så snakket Dag Alveng litt med meg, og jeg syntes det var en god idé, og tenkte at dette her burde vi kunne få gjennomført. Og siden så har liksom alle brikkene sakte, men sikkert falt på plass. Altså, nå er det jo så her, vi i Sverige blir litt avundsjuka at kunne kjøre liksom den her typen av, for det er inoffisielt VM, va? Det er ikke riktig, ni har ikke riktig status enn på Nei, det så her. Nei, det har vi ikke. Nei, det kommer kanskje, men sorry. Never know. Men det er enda så, man blir litt avundsjuk. Hur lyckas ni få till alltihopa det här, Göran? Det hjälper jo litt å ha en verdensmester samt et nasjonalt tv-selskap som har stor interesse og glede av sjakken. Ja, du sa här innan att så fort NRK hoppar på liksom, då öppnar sig en annan möjlighet. Ja, det hjälper betraktligt. Vi har 200-300 000 seere på at any given moment. Och det är klart, det är attraktivt också för sponsorer. Men du, okej, hur ser upplägget ut för den här matchen då? Vi har nu haft 4 dagar hvor det har spilt 2 partier hver dag med 1 times spilletid per spiller. Mens da på denne avsluttende dagen så har vi 8 partier hvor de hver seg har 10 minutter pluss 5 sekunder per trekk. Så lite kortere partier i dag. Ja. Men det her Fischer Random da, man sier ibland 960 kaller man det for også internasjonalt. Hva er det for noe? Kan du bare forklare for oss vanlige sjakkspillere hva det er for noe? Det er en oppfinnelse som Bobby Fischer gjorde i sent 90-årene, hvor han var så lei av at sjakk ble mer en hukommelsesport enn noe annet. Med åpninger og forberedelser sånn sett, at han fant opp en ny måte å variere dette slik at du kan bare kaste alle åpningsforberedelsene dine. Og det er der vi har koblingen til konsten, kanskje? At det her er kunstnernes sjakk, da? Det bordet de sitter og spiller på, de er laget av den samme marmoren som gravstenen til Bobby Fischer laget av. Det er jo coolt, altså. Så det er linker overalt. Om vi då tar det här med konstnärskapet, vad är det vi står bredvid? För du står bredvid en liten konstig liksom isskulptur här, ser det ut om. Vad är detta för någonting? Nu står vi vid en iskristall som då både är symbolet i vår presenting partner Ice sin logo, och vi har också adopterat den in i mästerskapslogon. Härligt. Göran, kommer det fler projekt från din sida? Även om du nu har dratt dig från förbundet så vad kommer att hända mer? Jag älskar schack och har dålig impulskontroll, så det är gott möjligt att det kommer något mer. Lycka till Göran och kör nu här så du ryker här ikväll, så får vi se vem som blir den inofficiella världsmästaren i Fischer Random 2018. Tack.